Tjena, kära kompare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Euro Truck Simulator. Jajamensan, det var skitkul att se responsen på förra avsnittet för att lyfta Euro Truck Simulator. Alltså, ni älskade det. Alltså, det var så mycket likes, så mycket visningar. Det är helt sjukt. Så skulle den här videon typ kunna få 400 likes, tror jag förra fick typ 350, så det borde ni kunna. Idag så ska vi faktiskt köra en jädra massa krossar ner till GGN. Eller GNN. Nej, GGN. Gotland Grand National, precis. Vi ska köra en massa krossar ner dit. Det känns jävligt konstigt i timing att jag ska köra krossar ner till Gotland när det faktiskt är GGN om typ 2-3 dagar. Det beror på när den här videon kommer ut. Men vi ska bege oss i alla fall. Så vi smaskar i den här. Glöm inte att trycka på hela knappen. Dela, prenumerera. Kika ner i beskrivningen. Allt som är fränt, så kör vi oss till Visby. Jajamensan. Nej, men det är jävligt ironiskt att vi faktiskt ska köra ner massa krossar till just Visby. När det är GGN. Typ nu. Ja, 26 är det väl. Jag vet inte, jag har aldrig varit där själv. Så jag inte yttrar mig om det här, men jag tror att det är snart. Så vi beger oss mot Visby. De vill ha sina krossar. De vill kunna börja meka och skruva och förbereda sig inför helvetesloppet. Jag har en massa kompisar som har ställt upp i GGN. Och jag kan säga att det är bara ett fåtal av dem som faktiskt har kört mer än två varv. Det är kul. Nej, det är inte. Jag är helt ointresserad av krossar. Men i alla fall, ni förstår vad jag menar. Jag har även ställt om kameravinkeln sedan förra avsnittet. För förra avsnittet nu i hand. Jag har även ställt om sätet, eller kameravinkeln eller vad man ska säga, sedan förra avsnittet. För jag tyckte jag satt så jädra tajt och konstigt. Även maxat alla grafikinställningar. Hoppas på att det funkar bra. Hoppas på att inte videon laggar på tok för mycket. Så nu borde det vara jädrigt smutt grafik. Så vi rullar mot Västerås, Stockholmområdet där. För vi ska på färjan. Yes. Nej, men ibland får jag sån här feeling. Och det börjar ju närma sig juletid. Och det är alltid då jag börjar med Euro Truck Simulator. Jag vet inte varför. Och när det väl är jul, då måste jag ju ladda upp det liksom. Det är ju tradition. Och traditioner, de bryter man inte. Nu ska vi se om vi kan få trycka oss in här. Kommer en bil där, men vad fan. Shit samma, vi rullar. Eller vi farthåller lite snyggt. Så därför att den slog in nödbromsen det första den gjorde. Men upp i acceleration nu. Vad betyder den där lampan? Och så är det ju vart nödbromsen. Jag har ingen aning. Vi rör oss. Vi rullar. Idag blir det lite soft motorvägskörning. Och jag har även hittat ett soft sätt som jag kan ha på musik i bakgrunden. Och bara njuta när jag kör. Utan att ni hör musiken. För jag kan tyvärr inte spela upp musiken för er. För det vore ju copyright. Och då kan man få skit på YouTube. För många musikproducenter tycker inte om när man använder deras musik utan tillåtelse. Och det är helt förstående. Det vore ju då fan om någon använder mina videos utan min tillåtelse. Det har faktiskt hänt. Och då har de faktiskt fått sig en liten varning. Byter filer. Lägger oss lite snabbare. Jag vet inte varför den ligger 80. Pompat upp hastigheten som fan här på borthållaren. Men det är ju adaptivt. Allting är relativt, yes. Och det är säkert många som undrar när jag kommer börja bygga lastbilar igen i Euro Truck Simulator. Det kommer börja med vid månadsskiftet när min lön faller in. För att man måste ha pengar för att köpa skins och mods och sånt där som krävs för att kunna bygga schyssta lastbilar. Jag har tittat upp några. Jag kommer inte säga vilka det är, utan ni kommer att få se då. Så lastbilar kommer komma. Vet jag att ni tycker om. Ni tycker om att titta när jag bygger lastbilar. Jag får säga totalt värdelöst att bygga lastbilar. Och det har jag till och med fått påpekat några gånger. Kommer en bil där, men vi byter bilen då. Nej, det gör vi inte, eller? Han är på 100 år. Nej, men det har faktiskt fått påpekat några gånger att kompar, så där bygger man en lastbil. Kompar, du får inte sätta lampor där. I don't give a damn. I do whatever I want. Så är det. Och idag ska vi försöka att inte komma för sent. Och vi får 100 000 för den här körningen. Det var den typ näst mest bästa betalda jag kunde hitta i Örebro. 100 lök för den här körningen. Den andra var typ ner i Danmark. Men fan, sitta och halva ner i Danmark. Det kan vi göra ett annat avsnitt. Då behöver vi få upp lite pengar så vi kan få en fetare motor. Jag orkar inte kolla. Det här blir bra. Vi kommer inte krocka. Det är med the dream. Nej, men fan vad jag tänkte på.
Eller vad var det jag sa snarare? Jo, vi måste få pengar så vi får en bättre motor så det inte blir lika tråkigt att köra de här långkörningarna. Så jädra segt. Lägger oss i 70. Boom. Myser vi. Jadå. Nu jädrar. On the road. Nej, jag tänker inte sjunga låten som jag alltid sjunger. On the road again. Jag kanske skulle lära mig den texten för övrigt. Du var den avsnitt så det är den enda repliken jag sjunger. Det blir 80. Då pompar vi upp den där älskade farthållaren. Förstår det här spelet utan farthållare? Fy fan, hade jag varit helt död. Sitta och hålla in gasen hela tiden. Det är 70 igen. Nej, sitta och hålla in gasen hela tiden, det skulle jag... Det skulle jag bli tokig på. Och det blir 80 alldeles strax. Yes, så kan jag börja accelerera. Nej, men jag hoppas att ni har en helt fantastisk dag. Jag vet inte vad det är för dag idag när den här videon kommer ut. Den spelas in på tisdag, tror jag det. Jag har inte koll på någonting nu för tiden. Jag tror att det är tisdag idag. Livet när man är jobbar hemifrån. Vad är dygnsrytm och... Nej, dygnsrytm är ingen fel på. Men vad är liksom... kollen på dagar och sånt. Ja. Och snart är det även dags. Så vi har typ precis börjat med den här säsongen. Eller vi har precis börjat med Eurotruck igen. Och det är redan snart dags att dra igång med Frosty Winter Mod. Så jädra mysigt. Jädra mysigt att bara sitta och harva i snön. Det blir så jävla halt. Nog den årstiden på Eurotruck som jag smäller mest. Vi är bara på 75. Upp i 80. Okej, ja. Det var ju... Så länge fick jag ju köra det där. Alltså den där jävla mupp som ska hålla på att bränna om i sista sekunden. Hatar sådana alltså. Men nej. Jag vinner säkert en sekund. Nej, jag vinner inte ens det. 200 delar kanske på att bränna om någon i sista sekund. Bara idioti. Japp. Totally idiocracy. Så jävla bra film, Idiocracy. Det är som jag sett ni vet. Alltså. Kortfattat, det handlar om en kille som... typ reser i tiden på något sätt. Han kanske frister ner det och fan det. Sen åker han upp på hela världen och blir helt koko. Som typ lever på energidryck. Men det är nice. De tror att man kan använda energidryck till allt. Jag tror att typ, det är de här diskar med energidryck. Det är inte spoila allt för mycket. Men en jävligt kul film. Gammal. Så det är säkert jag som är boomer. Tycker att den är bra. Säkert skitdålig idag. Jag vet inte närifrån. Absolut ingen aning. Nadap. Nada intelligens. Gillar att jag sitter och lyssnar på så här dunder strög musik också. Det är nice. Living the dream. Så är det. Jag önskar att man kunde faktiskt spela upp musiken. Nu känns det lite konstigt. Jag sitter här och lyssnar på musik, men ni hör inte ett jack shit. Men det är så det är. Vad står det här då? Stockholms län. Undrar varför jag skulle vika av där borta. Varför jag inte bara fortsätta genom Västerås? Kanske kör vi Eskilstuna? Nej. Strängnäs kanske. Kanske svängde över den där bron som går över till Eskilstuna från Västerås. Ska ligga i högerfilen här. Mot Helsingborg. Jag ska vika av här. Nej, det ska jag inte. Hallå. Så att precis och klaga på dem som gjorde sådär. Jag kan nypa nödbromsen. Jag trodde jag skulle svänga upp där. Jag kollar inte så jävla tydligt på GPSen. 8 GPSer. Så vi kan ta den här i full fart här.
Jodå. Känner att han typ dödar motorn. Why, dude? Varför vill du inte gas? Det kan man fråga sig. Jaha. Vad händer här då? What's going on? Jaha. Hade den lastbilen pallnitat eller? Eller är det för att vi ska upp på typ Essingeleden eller? Nu betalade vi faktura. Jag tror inte jag fick böter. Eller? Jo, vi betalade faktura. Här fick jag en böter på typ 40 000. We paid our faktura on vårt lilla lån. Det måste man göra. Oj, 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 oj. Håll koll på vägen. Jag vet inte vad som hände där. Jag bara slumrade till i huvudet typ. Det är inte lagligt. Får man inte göra. Jag måste kolla vad motor kostar också. Jag vill ha V8. Det här var V6, det är fan inte coolt alltså. Får du väl Globen ligga till höger eller? Kanske inte. Kanske tänker fel. Jag tänker att vi är på den här vägen som ber sig mot Törresö. Men jag tror jag fel. Nyboda. Ja, alltså jag kan inte Stockholm. That's not my cup of tea. Är det inte? Eller så är det mot cheese. Den där. Jag vet inte fan alltså. Det är så svårt att tyda i det här spelet. Men det är ändå inte dundersvårt. De jädra tunnlarna. Nej, men vi hoppas på att vi inte kommer för sent idag. Ska vi kolla när vi ska vara framme. Om 3 timmar. Vi behöver inte sova. Så det är lugnt. Vi ska ligga i den här filen, yes, mot Nynäshamn. Kör helt rätt för en gångs skull. Här uppe ska vi svinga höger sen. Varför pallnitar du så jädrigt? Det är någon som åker under mig, tror. Nej, farthållarna är inte helt hundra. Men det funkar. Nu ska vi mot Nynäshamn. Globen. Okej, nu är vi typ där. Jag tänkte. Allt är så jävla lätt. Svensson bara dyngviker ut framför mig. Han var ju faktiskt i rondellen så han gjorde inget fel. Men i alla fall. Det är jag som är kungen över vägarna. Så ni har ingen talan. Kanske. Nu har jag en liten allmän fråga till er. Svara inte bara ja. Utan er. Liksom genomförligt. Så jag vet vad det är ni svarar på i huvud taget. Vill ni se mig sitta och harva i Euro Truck Simulator Multiplayer. Dessvärre så blir det inte lika mycket mods och sånt kul. Men bara någon video ibland när jag kör lite multiplayer. Så skriv det nedanför. Om ni skulle vilja se någon video med EDHMB. När jag bara går in på en random. Eller när jag går in på spelet random och bara kör. Jag tycker dessvärre att det är lite tråkigare med tanke på att det inte är någon trafik. Jag förstår inte varför de inte har fixat det än, men kanske jättemycket jobb. Jag vet inte, det är inte min bransch det där. Men skulle ni vilja se någon video när jag bara sitter och kör multiplayer? Jag kan skriva ut någonstans. Typ Instagram eller någonting när jag går in. När jag går in och kör. Kanske kan få med mig någon kompis eller whatsoever. Jag kan tyvärr inte livestreama. För att jag sitter på 4G-internet. 5G-internet menar jag. Så jag kan tyvärr inte streama. Jag jobbar på en lösning för det. Hörru Svensson. Vi är på huvudled. Hörru. Fan.
Idiota. Ligger och harvar på huvudled och bara, jag är bäst. Och viker ut. Ja, du. Finns människor till allt. Jag hoppas på att de får sina krossar i tid. Nu kör vi för fort här, men det skiter jag i. De vill ha sina krossar och de ska få sina krossar. Vi måste köpa något mer roligt släp. Vi kan inte bara sitta och köra sån här jobb utan... Men sånt kommer sen. Vi ska även bygga om den här till tandem så småningom också. Där de pengarna finns. Men det kostar typ 600 lök. Och de pengarna har vi inte. Så den ska även byggas om. Så småningom. Där håller vi på att krocka. Men fan, det har ju gått ovanligt bra med körningarna. Varför? Vi körde fel. Det har gått ovanligt bra med körningarna på senaste tiden. Alltså vi har inte fått så mycket böter, vi har inte krockat. Peppar, peppar. Jag skulle in här. Nej, så det har gått jävligt bra på senaste tiden. Bättre än vad det brukar jag. Brukar jag gå åt helvete när jag kör. Här skulle vi. Så de kan runtga mitt fina skåp. Eller i alla fall kontrollera det. Ska vi mot Visby. Nej, inte va. Svårt att lista ut. Dunk. Broms. Yes. Visby. 3 timmar. 15 minuter. Vi ska vara framme. 16. Eller är framme i. Ja. Visby. Ja, vi ska lasta av dem här. Vi ska lasta av dem i hamnen. Det här blir inga problem. Så jag tänker att vi ska läsa upp någon verkstad när vi levererar det här godset. Så att vi kikar lite på trim och så. Så nu är vi på Gotland och härjar. Oj, nu åker jag fel. Vi ska åka över heldraget och grejer. Så jädra kriminell. Det är väl så där man gör. I en rondellkörning. Så, vart vill ni ha den? Ha rakt fram. Vi skulle ju nästan kunna prova att backa den här. Vi provar att backa den här. Jag suger på att backa, det vet ni. Fan, jag måste lära mig någon. Det är just det där att veta vilket håll man ska ratta. Fan, vi kanske ska ligga i backen också. Nej, det är andra hållet på det, ja. Ser ju inte vad jag håller på med. Nej. Ja. Eller va? Jag kan inte skita i det här. Jag ser liksom inte vart jag ska in. Fel håll. Eller? Ja. Fel håll. Ni måste sitta asgarva, ni som är jätteduktiga på det här. Men jag är inte bra på det här. Får det bli så? Jag vet liksom inte ens vart jag ska in med släpet. Jag har inte ens tittat det. Det där blir skitbra. Här ställer vi släpet. Det här blir dunder. Utmärkt. Yes. Ja, det där. Mycket cash. Bygga upp level nästan. Ja, ja. Kör. Och nu ska vi på jakt efter någon by eller någonstans. Någonting där det finns en verkstad. Men det känns bra att det finns en här inne i Visby. Titta framåt. Fan. Det känns bra att vi inte behöver laga lastbilen i alla fall. Då kör vi för fort. Skit jag i. Det skit jag i. Men jävla rebeller. Så jävla fin den där jävla klippet jag la ut på TikTok när jag brände rakt in i rondellen. Alltså jag vet inte hur mycket visningar den har fått. Det är jättekonstigt. Vill jag gilla folk som kör som en jävla idiot. Här ska vi ta vänster. Och då menar jag självklart inte körde igenom en rondell i verkligheten. Det var ju Euro Truck Simulator.
så att ingen misstolkar någonting. Jag undrar vad fan jag håller på. Oj, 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 det har varit lite mycket rattutslag. Ja, det är så det går när man kör som en jävla idiot. Man plockar en skylt och får 3% skada på lastbilen. Men det är tyvärr, det är absolut ingenting som är underdåligt för lastbilen. För den kommer inte sluta fungera eller någonting. Kommer den inte. Det kommer inte ens kännas någonting i lastbilen att man gör så där. Så, nu ska vi kika här inne på verkstaden här, vad en ny motor kostar. Jag har säkert kollat det 40 gånger, men jag har glömt bort den för så länge sedan. Nu ska vi se. Lastbilsinställningar. Motor. Vi kan inte ha en bättre. Vi måste komma upp i level 10 innan vi kan stoppa i en bättre motor. Det är precis, det är fortfarande en 6. Så level 10 kan vi bomba i en ny motor. Hur är det med växellåda? Då har vi redan det bästa av det bästa. Vad kostar tandem då? Och precis, det är skitdyrt. Alltså det är brutalt mycket pengar. Skitdyrt. Vi kan ju göra så här i alla fall. Vi gör någonting med lastbilen. Vi sätter på en bulba. En bulba. Finns det för schysst? Alltså jag tycker om den här Thor. Men jag måste ju inställa en mod så jag får mycket schysstare bullbars. Är det någon som har tips på en schysst bullbar mod? Så skriv det gärna. Ella? Kör vi på? Eller Angel? Har jag Angel Eyes? Angel? Nej. Jag har inte. Det får bli Hella. Och så skaffa Angel Eyes igen. Och där har vi en LED-bar som sitter helt jädra snett, ser jag nu. Oj, oj, oj. Det var inte snyggt. Vart är det vi har den? Det där? Det blir inte korrekt. LED-bar. Där har vi någonting. Jep. Slutsumma 246 000. Du, de pengarna har vi inte. Så tyvärr, vad kostade bullbaren? Nej, fy fan, de pengarna har vi inte. Vi kör med en sån här liten söt nu bara till den början tills vi har råd med bättre. Inte akut med extra ljus, men det är snyggare. Så de där små fula var inte så mycket snyggare, men fan. Sen ska vi ha... Har vi Michelin-gubbar? Det är lite stylish i alla fall. Ser för jävligt ut. White mark. Nu kör vi något sånt där. Så, då har vi lite stylish på den här i alla fall. Kan vi göra något mer roligt inuti? Har vi bättre inredningar? Nej, det har vi inte. Skicka i bakelit i next genen. Nej tack. Nej tack. Jag smackar dit en liten knopp. Finns det ingen vanlig där? Golf. Det är ju jätteful. Jag vill ha en sån här fast typ svart. Nej. Vi får skit i det. Vi har inte. Har inte jag installerat så jag kan ha board men tydligen inte. Åh fan. Måste vi fixa. Så jag kan ha min board. Därför ser det så tråkigt ut. Så, nu har vi fått dit lite lampor och grejer i alla fall. Lite krimskrams. Hur ser det ut med allting på då? Det får vi gå in och ställa in. Extra lysen, extra ljus. Ah, ja, så. Lite bättre ut i alla fall. Yes. Så det där får allt för den här videon. Om du tyckte om det så, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där finns lite schysst merch. Sen får du även inte glömma att fundera på att bli medlem också för att få så vårt video extra i nästa video. Tack och hej, lever på steg. Booyah!